Sight, sight, sight. Du fick han. Sight. Ja, men bror. Ja, men bror. Ja, men det var en sight. Ah, han är. Jag fick han. Jävlar vad jag missade. Oh fuck, fuck, fuck. Ohoho! Ohoho! Ja, vänta, här är det nog. Vad träffar han? Skjut genom väggen då. Hej! Får in kläder och så. Ägd. Ja, det är två på tre. Bomb. Vad tråkigt det blev. Yeah. Oh my bad. Vad jävlar. Jävlar vad båda whiffar. Inte jag. Oh, damn, what did I say? Är det typ ett vapen? En över mig då. Frågan är om ni kan fejka andra sajten. Fejka andra sajten. Han är pip! No scope typ. Lite knivad i ryggen. Okej. Okay. Det där var en hås. Kolla här då. Han är vänster. God. Oj, bra smoke inte. Tack. Sight out. Aha, vi har inte bomb. Hörri. Galen, flick. Alltså vi ska göra allt här med mig. Jag går för det, jag går för det. Klippet. 360. 360 igen. Galen nade, respekt. Galen one tap honom. Om jag går här. Nej, nej, nej. Låt inte dash. Det är sån, som. Var det verkligen där? Och de här är riktigt kassa! Nerush. Åh, stanna då, stanna då! Ja! Som han var bakom mig, va? Vad för jävla är...